Och det är inte första gången någon bränner Koranen. Runt om i Sverige har vi sett människor bränna Koranen på olika platser och olika städer. Och det har blivit en folksport att reta på muslimer och att diskriminera dem. Och vi måste förstå det här i ett större sammanhang. Islamofobin eller antimuslimska hatet är normaliserat idag. Våra systrar blir attackerade för att de bär slöja. Våra moskéer attackeras dag in dag ut. Vi har svårt att komma in i arbetsmarknaden för att vi heter Hassan eller Fatima. Och många säger att det här är yttrandefrihet att bränna Koranen, men jag säger nej. Yttrandefrihet är viktig. Vi är här idag tack vare yttrandefrihet. Men yttrandefriheten är begränsad. I en demokrati så är det olagligt att hetsa och hata. Vi i Stockholms moskén säger inte att man måste stifta nya lagar. Det är redan olagligt att bränna Koranen. Vi har redan lagar som förbjuder detta. Utan lagarna måste tillämpas på korrekt sätt. För att mina syskon, jag vill bara säga till er alla mina syskon. Vi är här för att stanna. Vi ska ingenstans. Vi är här för att kräva våra rättigheter precis som alla andra. Vi har bestämt att för nästa person som bränner en Koran, vi ska ta den personen till rättegången. Som har med att bränna Koranen som är i tal, skrift eller bild. Det är en förolämpning, det är en kränkning. Vi ser här en väldigt stor samling av människor som känner att det är ett hat mot dem. Vi känner att det bildas hat i hela samhället. Vi känner att det lägger grund för ett felaktigt sätt att agera. Om jag har något emot någon så ska jag inte gå och bränna deras värdesaker. Är det den grunden vi vill lägga i hela Sverige, då kommer det bli kaos i hela landet. Alla kommer gå runt och bränna allting, attackera andra. Det andra är att vi inte talar i det här fallet. Att bränna en Koran är ingen talan. Det är en aktion. Jag ser väldigt tydligt att det finns en lag som säger att det finns något som kallas för hets mot folkgrupp. Och är vi här idag och ser att det är tiotusentals människor som står här och yttrar sig för att ha känt sig hetsade och förolämpade och kränkta av den handlingen, då tycker jag att det faller mycket mer under hets mot folkgrupp än mot yttrandefrihet. Det finns ingenting med att bränna en Koran som har med yttrande att göra. Lagen ser väldigt tydligt att du får tala, skriva eller rita i bild. Inte bränna, det är en aktion, det är en handling. Om vi vill lära ut att man ska bränna saker när man inte håller med om deras ideologier, då kommer det bli kaos i hela landet. Ska jag gå runt och bränna dina saker om jag inte håller med dig som person eller för dina tankesätt? Men om en privatperson bränner sin egna bibel till exempel, det är ju denna personens bibel. Om vi släpper hela religionsfrågan, tycker du att det är rätt att det är hundratals poliser som skyddar en person för att han ska få yttra sig genom en brand? Jag tycker att det är väldigt mycket resurser som går åt som kan användas åt mycket andra och bättre saker. Vi har mycket större problem i samhället som kan användas istället för att hundratals poliser ska stå och skydda en person som ska förolämpa miljarder människor runt om i hela världen. Men är inte problemet bara varför han behöver skydd? Förlåt? Är inte problemet att han behöver skydd? Det spelar inte riktigt någon roll, tror jag. Saken är att den handlingen behöver skyddas. Och då är hundratals poliser som står där och behöver skydda honom. Bara för att han behöver skydd betyder inte att det är rättfärdigat.